Hallå mina kompisar och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Jag har redan på kanalet öppnat bland annat Essence vanliga adventskalender. Det här är Essence Made with Love Do It Yourself adventskalender. Och jag har också öppnat Catrice Do It Yourself adventskalender. Som är en också en liknande koncept. Och jag har inte ens öppnat den här som ni ser, så jag har ingen aning om innehållet än. Men det här är en jättefin kalender. Och den här brukar släppas i... Så här ser det ut på insidan. Och så ligger då produkterna här i under den här lilla påsen. Jag ska snart visa er. Men den här brukar släppas i två varianter. Och det här är variant 02. Assembled with Christmas Sparkle. Så se till att hålla koll på vilken som är vilken. Jag kommer länka båda här nere. Men var noga med det när ni handlar dem. Jag hoppas att jag får tag i båda, men det är inte säkert. Men jag lägger en reklamlänk här nere. Så klicka på dem om ni vill veta priser, värde etc. Nu tycker jag att vi hoppar in i den här. Om ni inte vet vem jag är, så heter jag Margareta och jag öppnar 100 skönhetsadventskalendrar fram till jul, vilket är många, och året runt. Annars så gör jag skönhetscontent här på YouTube, så det vill ni inte missa. Så den här lilla kartongen öppnas så här, och sen ska jag ställa ner den, och sen så ska vi göra så här så att ni inte ser allting på en gång. Det kommer alltså med en ingredienskort, vad som är i. En sån här med lappar och små påsar. Så tanken är att man ska plocka upp den här själv eller be någon i sin närhet att göra det. Och jag gillar det här konceptet jättemycket. Jag vet att Makeup Mecca brukar ha det, Catrice, Essence, flera andra större också. Jag vet att Yves Rocher har haft det tidigare och så. Och jag tycker att det är ett jättemysigt koncept för att man kan göra dem lite privata. Jag har gett såna här några år till mina syskon och sådär, och då brukar jag lägga i någonting mer i dem än bara skönhetsgrejen. Typ såhär en liten godisbit eller någonting annat. Så de går att göra väldigt personliga, och det gillar jag. Så den ser ut så här. Så jag kommer helt enkelt bara, jag vänder på den här så att inte ni ser innehållet varje gång jag öppnar. Och sen kommer jag dra produkterna, prata om dem, visa dem för er. Och sen så kommer ni få se hela innehållet. Men det är, SNC är otroligt billigt. Och det ska bli jättekul att öppna den här. De brukar vara skitbra. Jag rekommenderar att se den vanliga Essence och Catrice Do It Yourself också. Först ut så har vi fått Essence All About Matte Oil Control Paper. Och det är 50 sheets, vilket med andra ord betyder att det är en full size. Om ni inte vet vad det här är för någonting, så tänkte jag att jag skulle visa er. Det här är alltså oljekontrollerande papper. Så att om man är oljig, så här ser den ut då, då drar man ut en sån här och så blottar man av helt enkelt oljan i ansiktet. Det är allmänt, alltså det används ordentligt och det är jätteeffektivt verkligen. Så är ni väldigt oljiga, så är en sån här typ av produkt otroligt bra. Finns på otroligt många olika märken, otroligt dyrare märken, men Essence har superbilliga såna här. Vilket är super nice. Så oil control papper är det första. Sen har vi, nej men gud, Essence Y. Ni får inte glömma bort att den här kalendern är väldigt billig. Men det här är 5 stycken såna här små makeup, ni vet. Alltså jag orkar inte ens, jag blir bara arg. Det enda de här är någonting att ha till, tycker jag, är glitter. I don't like that. Sedan är det Perfect Matte Lipstick i färgen Raise You Up. Åh! Oh! Look at that shade, det är en jättevarm typ ljus terrakotta eller mörkare beige typ. Jättefin, jättevarm och härlig. Och det var som sagt matte lipstick i Raise You Up. Jättefin verkligen. Det är inte så mycket spänning i de här videorna som jag bara drar. Sen har vi en Nail Polish Corrector Pen. Och det här tycker jag om. Det är alltså en liten penna ni ser här. Och sen så är det då påfyllningar till de här i botten. Så man då, när man har målat nagellacket och kanske kommit lite utanför, då kan man bara måla bort det. Så tar den bort nagellacket som man har målat utanför. Och den här har pantenol i sig och inte aceton. Så, ja. Och den säger att den har cherry scent. Det vet inte jag om jag håller med om. Men älskar sånt. Det här är sånt här som man liksom kanske inte får för sig att köpa själv, men ändå är nice att ha. Och nu när jag som sagt målar naglarna, jag har inte gjort det nu, men om jag nu målar naglarna då, som inte kan ha naglar just nu, så är det nice. Sen har vi ett Essence Shine Last och Go Gel Nail Polish i Shine On Me, som är en skimrig röd färg. Superfin. Sen har vi This Is Me Lipstick i 04 Crazy. Nu ska vi se här. Åh! Det är en mörk mav, eller du vet, en smutsig rosa ordentligt. Fy fan vad fin. Det som är roligast med de här grejerna, det här tycker jag är så roligt, att märken som Essence,
och Catrice och så som är så himla billiga. De kan liksom ha full size i hela sina sortiment, i hela kalendrarna etc. Men dyra kalendrar från typ märken som, jag vet inte, Kiehl's, Filorga och sånt som vi öppnar på kanalen, de kan inte ha fullstorlekar i sina grejer. Och jag förstår inte riktigt hur den matten går ihop, men den här färgen var jättefin. Och jag tycker bara att det är så himla roligt att det är samma sak varje år, att det är de billigaste kalendrarna som är typ mest prisvärda. Sen har vi en Jelly Nail Polish Remover Soft Pineapple Scent, aldrig varit med om maken. Åh, oh, starkt. Det här är alltså, den är, det är en jelly alltså. Den är ju rinnig, men det är som en gel, aldrig varit med om maken. Convenient Nail Polish Remover med Jelly Formula för att to ensure clean removal anytime. Enriched with aloe vera, så den kanske inte ska vara lika uttorkande då. Gillar den att de kör lite olika nagelgrejer då. Sen har vi en nail sticker med små blommor på. Sånt där intresserar inte mig så jättemycket, men det är väl gulligt. Måste jag väl ändå säga. Sen har jag, oj! You Better Work, Gym Proof och Waterproof Fixing Powder. Det här vet jag, det här har jag sett på TikTok, hörni. Det här är alltså ett jättevattenfast setting powder. Ett, om du antingen bara vill vara lite mer nermattad under gympasset, promenaden etc. Eller för att verkligen sätta ditt smink, för den är väldigt nermattande. Och därför kan det vara lite uttorkande, var inte rädda för det ändå, men det kan vara lite uttorkande. Men ska tydligen sätta saker otroligt bra. Väldigt populärt på TikTok har jag sett. Så exciting, mattifies and fixes your makeup. Och det är ett helt genomskinligt, så det ska passa alla hudtoner. Jag vet allihopa att det inte alltid stämmer, men that's nice. Full size powder. Sen har vi Coral Sunset Blush. Det här är deras blush lighter gradient powder blush. De här säljs också separat och det typ skimmer på den här sidan, om ni kanske ser, jag hoppas det. Och sen här borta är den mer matt och den här är jättefin, passar perfekt på min pale ass hudton. Verkligen så himla fint. Mm. I like that a lot. Full size också. Här är en palett. Ska vi ta en palett? Nej. De här är jättefina. Det här är Konnichiwa Tokyo Eyeshadow Palette. Och den är jättefin. De har de här varma bruna tonerna här borta. Lite pops of color av blått och beige. Och lite mer rosa tonade här nere. Jag har inte testat just den här. Men jag har flera andra paletter. Försöker lokalisera dem i mitt skåp där. Med andra städer eller andra resedestinationer liksom. Superfin. Jag älskar de här varma tonerna, vet ni. Det är ju min jam. I absolutely love that. Och en pop av blått sådär. Perfekt typ lite för inner corner eller bara som en färg på hela locket och så. Jättefint och kul att vi fick en eyeshadow palette. Och som sagt, den här är inte heller speciellt dyr. Och jag har länkat den här nere om ni är sugna på det. Sen har vi ett Plumping Nudes Lip Gloss. Och vi har den i Larger Than Life. Och det här är kul att det här står nudes på. För den här är ju onekligen för mörk för mig. Det blir ingen nude på mig. Men det blir ju en nude på vissa människor som har en mörkare hudton. Jag skulle säga att den är ganska guldig och varm. Jättefint lipgloss i full storlek. Vi har också... Nej! De här är jättebra! Verkligen! Det här är I Love Stage Eyeshadow Base från Essence. Och det är helt enkelt en ögonskuggsbas. Det ser ut som att den är färgad och den har lite färg i sig. Men jag kan utan tvekan ha den här färgen och det kan en mörkare hudton också ha. Och som ni ser idag så är mina ögonlock ganska eksemiga. Det är därför jag inte har någon ögonskugga på mig. Och därför ingen ögonskuggsbas och det har lagt sig lite grann. Men alltså jag älskar de här, den här är jättebra. Superbillig och superbra alternativ. Finns i flera färger men jag tycker att de är ganska universal. Alltså det här är 01 The Stage Is Mine. Det finns en som är typ mer rosig kanske man kan kalla den. Inte nödvändigtvis ljusare, den är bara lite mindre gul. Men jag tycker som sagt att den har otroligt lite färg, så att jag tror inte du behöver oroa dig över det. Jättebra mix hittills, oj oj oj. Jag tror att vi tar... Åh! We have got fancy lashes. Jag tror aldrig att jag testat några fransar ifrån Essence, om jag ska vara ärlig ser de här ganska billiga ut. Men ett par fransar har vi i alla fall fått. Sen har vi fått en eyeliner, waterproof, super fine eyeliner. Den här är skitbra. Det är en jättetunn spets som jag gör jättefina eyeliners med, likt det jag har på mig idag, så det blir jättecrisp. Den är verkligen vattenfast och jag tycker att den sitter superbra. Den här kostar också typ under 50 spänn. Så himla bra verkligen. Gud, den här är nog bäst utav de här billiga hittills. Sedan har vi ett till läppstift och det är i färgen Late Night 106. Jag får väl plocka bort de här klisterlapparna så att jag ser färgen.
Oj vad fin. Det är inte riktigt en true red. Det är lite mer en fuchsia red. Det här är vad jag skulle kalla cherry. Den här som jag har på läppstift idag heter cherry från LOC. Men den här skulle jag kalla mer cherry. Luktar vanilj lip gloss. Spännande. I love lipstick. Sen har vi ett French Manicure Beautifying Nail Polish. Och det här är French R Forever. Så roligt. Superkul. Jag vet inte om det är något speciellt med det, men jag antar att den här passar bra till en fransk manikyr helt enkelt. Jag kan ju se de här sitta fint ihop då, men det är väl bara jag då kanske. Det här är en palett till. Nej, vad fin. Never give up your daydream. Och den här är plastad. I'm gonna have to fix that. Oj, oj, oj. Det här är en eyeshadow palett och en highlighter palett skulle jag säga. Det är pasteller i olika ljusa. Jag tror att det här är en perfekt ögonskuggspalett och highlighter palett i ett. Det är både grönt, blått, rosa, peach i den här. Sunny Days skulle vara så fin på mig. Och Whipped som highlighter, du vet. Oj, oj, oj. Kul med en till palett alltså. Att Essence för några hundra lappar liksom erbjuder det här. My lord. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar när ni handlar. Jag kommer att lämna dem här under videon idag. Så att även om de här inte finns i lager än, så kommer de ju vara i lager snart. Och som sagt, det kanske är bra att klicka in idag och bevaka de här. Jag tog upp två saker. Det här är först Soft Contouring Lip Liner i Something Different. Det ser ut att vara en lite mörkare mauve. Jättefin färg, jag vet också att de här läpppennorna är helt magnifika på sin sätt. De här är superbra. Och sen har jag ett lipgloss i Shine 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 Wet Look Lipgloss. Det här är också en jättetrevlig formula. Min favoritformula på lipgloss är de som är i tuber. Den fick vi i den andra Essence adventskalendern. Men det är alltså, och gud nu tappar jag namnet på det bara. Men det här är också, den här formulan är också jättetrevlig. Det är i färgen Think Pink. Ser ut att vara ett genomskinligt glas med mycket rosa sparkles i sig. Den här kalendern är så bra, det är en till palett här i, men jag hoppar den lite. Oh, vi har fått deras Keep It Perfect Hydrating Setting Spray också. Och den här har ingen alkohol och ingen olja i sig. Så det är bara en ganska klassisk återfuktande mist helt enkelt. Som kommer få allting att sitta upp. Också full size. Alltså, jag tror ingenting av det här inte är full size. Allting är full size hittills. Den här är ju helt klart bäst utav dem. Billiga kalendern har vi öppnat hittills. Vi går direkt till palett. Åh jävlar, vi har fått, kolla, framsidan. That's super cool! Det här är Witch Side eyeshadow palett. Oj vad tråkig den var på insidan. Jag väntade mig något jättespännande. Men det här är väl jättefint. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skimmer. Och typ samma, 8 matta. Och den här är jättefin. Alltså framsidan är så himla fin. You say witch like it's a bad thing. Står det på baksidan. Alltså gud, den här vill jag ha kvar. Ja förlåt. Tre paletter i en alltså. Det är inte dumt hörni. Den här vinner. Sen har vi en. Oj oj. I love extreme curl och volume mascara. Och I love extreme är några av deras bästa mascara tycker jag. Mina favoriter är ju de här Lash Princess, men I love extreme är jättebra. Jag tror inte jag testat just den här curl och volume. I alla fall inte sen mina fransar blev längre. Idag har jag löst mina fransar givetvis, men sen mina naturliga fransar blev längre med serum, så har jag nog inte testat den här. Men det är en Twisted XXL Plastic Brush för extreme curl och volume effekt. Vi har något kvar, eller? Vi har en lucka kvar och i den så är det Extreme Shine Top Coat. Så till, jag älskar att det inte var för mycket nagel i prylar. Jättebra mix utav grejer och så fick vi ju removern också. Och det tycker jag är kul, jättekul mix verkligen. Alltså det enda i den här kalendern som jag bara, men hallå Essence, det är de här små, vad ska man säga, de här applikatorerna, allt annat är så bra och allt är i full storlek. Tre paletter, vi har en rolig mix, den här är bäst hittills. Av de här billiga allting, den är perfekt för att köpa och använda som kalender. Köpa bara för att det är kul, köpa i present och dela upp. Köpa och dela upp till flera julklappar, slå ihop med andra kalendrar. Det här är en riktigt bra adventskalender och den är inte alls speciellt dyr. Jag länkar givetvis här nere som sagt, håll kik på reklamlänkarna och så klickar ni in på dem igen när ni ska handla givetvis. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.
Hejdå!